dig bästa studerande och välkommen till sista, absolut sista videon för den här kursen. Idag befinner vi oss på järnåldersleden i Malax Storsjön och jag kommer att släppa en kartnål så att ni vet var stigen börjar och kan gå den själv. Det här är alltså en järnåldersbosättning som är alldeles, alldeles fantastisk. Och det vi ska göra idag här så är egentligen bara att fundera en kort liten stund på vad vi egentligen har lärt oss under den här kursen. Välkomna! Hejsan! Jag är Annika Wiklund Engblom. Jag har jobbat som forskare, bland annat vid Åbo Akademi och vid Umeå universitet. Och nu har jag fått ett uppdrag av Johanna att berätta lite om mina kvalitativa metoder som jag har varit med om. Och då tänkte jag ta som exempel när jag gjorde min doktorsavhandling. Så samlade jag data vid Media Cities Experience Lab. Och då hade jag såna typ av kvalitativa intervjuer att de fick se på. Jag forskade kring e-lärande och design av e-lärande. Med en sån där iterativ designprocess. Jag undersökte 2 stycken varianter av samma e-lärandekurs. Och när de tog den här kursen, en och en, så fick de se på, jag går igenom den här e-lärandekursen. Och sen så intervjuade jag dem. Och under tiden de hade gjort den här kursen så har jag haft eye-tracken på. Så vi kunde som tillsammans se deras liksom ögonrörelser. Så det här är en så kallad stimulated recall interview där man har ett material som stimulerar en video till exempel. Och så går man igenom och intervjuar i förhållande till deras lärprocess till exempel. För jag var intresserad av att se hur stöder den här designen av kursen deras självreglerade lärande. Så den här intervjun blir ju lite speciell på en vis att det är ju helt fokuserat på att se på skärmen och först upptäcker wow, jag sitter på det där. Och lite som så det speciellt att man har kanske inte tänkt på vad man gör utan man gör bara. Och sen blir den här lärprocessen en synligare grej som man sen reflekterar kring. Så det är en alldeles speciell kvalitativ intervjumetod. Ja, en annan studie som jag gjorde så handlar om att intervjua lärare om deras distansundervisning. Och då använde jag också en kvalitativ intervjumetod som hade en typ av stimulated recall där vi tog en del av deras egen undervisning som de fick se på och sen diskuterade vi och hur man ska kunna utveckla. Så det här är som en typ av mentorskap tillika för utveckling av undervisning där man använder den här intervjun för att stödja deras utvecklingsprocess på samma sätt som egentligen pratar man om i självreglerat lärande som metoden som en sån här tredje generations metod där man tar med den lärande i sin egen lärprocess för att utforska deras strategier för att lära. På samma sätt kan man använda intervjun för att utforska lärarens process att lära och hur de kan utveckla sin undervisning. För undervisningen är egentligen iterativ design där du hela tiden kan förstå hur du kan vidareutveckla din metod att undervisa. Ja, bästa studerande, om ni någonsin går på ett gravröse så finns det en sån här liten, ett litet talesätt som man säger. Om 8 av 10 stenar rör på sig så är det oftast byggt av människohand. Om 8 av 10 stenar inte rör på sig så är det istiden eller andra naturfenomen som har gjort den stenformationen. Så här hör man till exempel då igår att stenar rör på sig.
det här är alltså Hövdingaröset i Nissashaga, som är jättestort. Nu har jag just som kritisk kvalitativ forskare, snarare mer mixed methods forskare, lite lagt fram olika kritiker mot kvalitativ forskning åt Annika. Och Annika, vad var det du svarade? Jag sa att egentligen så kan man aldrig jämföra kvalitativa och kvantitativa metoder, för att metoderna så är bara ett medel för att svara på olika typer av frågor. Att använder du kvalitativa intervjuer till exempel, så är du kanske intresserad av att beskriva ett fenomen och vad fenomenet innehåller. Använder du kvantitativa metoder och enkät, så vill du på något vis hitta data som kan generaliseras och kanske visa hur en viss population har åsikter och attityder kring någonting. Men hur tänker man då till exempel? Nu har vi ju med våra studerande så har vi gjort en sån här studie där vi har tittat på hur högskolestuderandes välmående under covid-situationen, dock före den här andra vågen nu, men i alla fall. Och där har vi ju enbart fråga efter liksom deras upplevelser och deras egen tolkning av det hela. Och du varnar lite om att kvantifiera kvalitativa data. Vad menar du med det? Jag menar att det handlar inte om hur många som svarar på, utan om man intervjuar kring ett fenomen, så känner du som forskare till ditt data och du får en sån där subtil känsla av att nu är det här materialet mättat, för nu får jag bara samma svar om och om igen. Så du måste vara väldigt in i ditt data för att ha den här fingertoppskänslan av att jag kanske behöver få lite mera svar på någonting. Yes. Oh, och ska ni ha en vetenskaplig hänvisning till det där, så pratar Kvale och Brinkman alltså om the law of diminishing returns. Det vill säga att du får helt enkelt i något skede inte bättre, fler eller mer varierade svar, utom du får bara samma svar om och om igen. Och då ser du också när du har nått en mättnad. Det vill säga att intervjuinnehållet bestämmer hur många du ska intervjua, och inte bara som vi till exempel har gjort i den här studien när vi har valt 2 personer per person att intervjua, så är egentligen fel angreppssätt. Jag kan ge ett exempel hur man kan kombinera kvantitativa och kvalitativa metoder. Till exempel om du är intresserad av ett fenomen med covid-attityder eller något sånt där. Och vad finns från för? Finns enkäter som säger någonting? Då har du ofta skapat liksom faktorer av variabler som mäter olika aspekter av det här. Och tycker du då lite kritiskt att inom den här befolkningsgruppen så kan det finnas andra attityder. Så då kan du göra intervjuer och bara se frågorna på vad har kommit fram förr och hur kan man diskutera och får man mera svar. Då får du liksom vidgat begreppet kring vad fenomenet innehåller för en viss specifik grupp. Och sen kan du göra en förbättring av enkäten, kvantifiera liksom de här faktorerna och fenomensdelarna som du hittar i dina intervjuer. Och sen gör en generaliserad på samma befolkningsgrupp. Yes, och nu bonuspoäng till den som vet om hon pratar om deduktion, induktion eller abduktion. Här går vi på en del av en järnåldersväg. Och längs med den här stigen så finns faktiskt ett flertal så kallade offerstenar. Man vet inte riktigt exakt hur de användes. Men förstås har jag luskat ut flera olika teorier. En var att man alltså karvade ut
de här skålarna för sina anhöriga. Vi är på den här stenvägen igen. Och att man placerar liksom små offergåvor i de här bär, slantar, säd och så vidare. På någon enstaka offersten här finns det också en, liksom en halvmåneformad skåra. Och där berättade en tysk som vi hade med här på den här leden att så såg liksom offerstenar ut där man till exempel satt då liksom kaniner eller fåglar eller så här och liksom offrade dem. Tänk lite liksom avatarstuk att man tackar för deras tjänst och så här och så samlar man upp det här blodet. Och sen liksom då styckar djuret i fråga. Men här kommer vi till Nissashagas största offersten. Och vanligtvis så kan de ha liksom allt från 5 till 15 till 20 sådana här håligheter som man då har karvat på något sätt. Och den här stenen här nu då, så den här tror jag har 64 eller 68 sådana håligheter. Och vi ska ta och avtäcka en del av den här. Det är rätt ovanligt på det sättet för att den har faktiskt två kors också. Vi ser där ser ni ett kors och där ser ni ett kors till som kanske är lite mer som en fågelfot. Plus då att här uppå så finns det också av de här skålgroparna till. Så här brukar vi årligen tända ett ljus för en annan. Teori också så var ju att de här skålgroparna är placerade enligt bogrupper. Det vill säga alltså att om man skulle extrapolera det här mönstret nu ut på en karta så skulle det här alltså vara placeringen av olika familjers boplatser helt enkelt. Så att då offrar man helt enkelt till specifika. Och det finns en finsk forskare som har forskat i det här och han har kommit fram till väldigt liksom exakta resultat. Och då är frågan hur de visste exakt hur långt och i vilken riktning då som det här var. Men det här är alltså järnålderstida håligheter, skålgropar, offersten. Ja, årligen så brukar vi tända ett ljus här och varje år av olika orsaker. Men platsen här inbjuder kanske till att tänka på de nära och tänka på de kära och att fundera lite över vad som är viktigt här i världen. Så med tanke på vår kurs och vad vi har gjort den här, tillsammans den här hösten så kan jag bara säga att jag tänder ett ljus för alla som är rädda där ute. Jag tänder ett ljus för alla som upplever förlust eller oro för förlust. Och vi hoppas att vi inte ska behöva och ni inte ska behöva göra det heller. Hejsan, Johanna Björkell här och Annika Wiklund Engblom. Yes. Annika är alltså postdoc-forskare och jobbar ute på, i projektvärlden numera. Så, nu tänkte jag att vi så avslutningsvis ska fråga av Annika. Om du skulle säga vad du upplever är alltså största rikedomen med kvalitativa metoder överhuvudtaget, vad skulle du säga då? Det är ju så fantastiskt intressant att gå på djupet med människor kring ett tema. Man blir ju som alldeles hooked in i ett ämne som man grottar ner sig och liksom går in i någon annans livsvärld och fenomenen kring saker och ting. Jag tycker det är fantastiskt intressant. Plus att när jag gjort intervjuer till exempel med lärare så ser man ju hur
de får aha-upplevelser kring sin egen, när man speglar med kritiska frågor kring saker och ting, så speglar man deras metoder och tänkesätt, och helt plötsligt så vidgas världen genom att man är två och diskuterar. Kvale och Brinkman pratar om att antingen att man liksom ser på kvalitativa metoder som att man ska vara en resenär där man går med den här deltagaren, intervjupersonen, och liksom att man upptäcker tillsammans, att man tillsammans skapar den där kunskapen. Medan de då också kontrasterar emot en sån här malmletarmetafor där de menar att liksom synen på kunskapen är att man liksom bara, att du har nu en massa kunskap och jag kommer in som forskare och typ plockar ut det som någon sorts stenar. Och därför tycker jag, för det du säger nu är det ju precis det, att man går tillsammans och att man gör det tillsammans på något sätt, att man skapar den där kunskapen och det där aha och det lärande på något sätt tillsammans. Absolut, att jag menar, en intervju blir ju en relation där relationen i sig är ett fenomen mellan oss, och vi båda två kommer att gå ut ur den relationen med ett större förståelse av någonting som vi har pratat om. Yes. Det som jag har påpekat nu åt er här, så har ju faktiskt varit att nu är ni jättefokuserade på vad resultaten har blivit, det vill säga vad har din intervjuperson sagt, medan jag hela tiden försöker svänga er tillbaks till, men vad är din del i det? Hur ändrades du? Hur liksom är din syn på det här fenomenet om högskolestuderandes välmående nu efter allt det här? För nu har du ju inte bara fått se och höra dina egna resultat, utan du har ju också sett och hört dina gruppmedlemmars resultat och så vidare. Och har du blivit medveten om dina bias när det gäller det ämne som du har intervjuat kring? För det är jätteviktigt. Vi har alla bias. Vad upplever du själv då du har intervjuat de här lärarna? Vad har dina största biases varit? Svår fråga. Ja, nej, jag kan inte svara på den frågan. Vad skulle ditt råd vara då till dessa nu som ska just bege sig ut på sin kandi-upplevelse och eventuellt liksom gör just kvalitativa forskningsintervjuer? Vad vill du ge för råd till dem? Ja, se på vad är du egentligen intresserad av? Vad är kärnan i ditt eget intresse kring det här? För att intervju kring någonting så handlar ju oftast om att man själv har ett brinnande intresse och låter den här nyfikenheten leda en genom. Sen kan man ju spegla det här då, eller kan. Man behöver spegla det här. Vad finns forskat tidigare kring det här fenomenet eller ämnet eller temat? Så so that's it. Här regnar det i skogen i Nissashaga, så vi ska nog packa ihop och gå nu. Fast vi trivs ute i regnet. Gå ut i regnet, gott folk. Man känner sig lite mer levande då man har varit ute i regnet, faktiskt. Till och med medan man är förkyld. Det var inte corona. Kom ihåg, det var inte corona. Jag utsätter inte Annika för livsfara. Det har varit en ära att ha dig med på kursen. Må gott, lev väl. Och ännu en gång jättetack för att du har valt fruktansvärt ärovärda yrke av pedagog. Vi behöver flera pedagoger som försöker tänka holistiskt. Blir du en också?